själv har ju kört timmerbil över 25 år. Och HiVision är väl det största som har hänt under de 25 åren som jag har varit med i alla fall. We have the HiVision crane where we basically use cameras to present the view to the operator. So the operator sits in the truck cabin operating the crane through joysticks and VR technology. Traditionellt så går du ut och går bak till kran, klättrar upp i kran och sätter dig där uppe i kranhytten och lastar. Och sen blir det omvänt när du har lastat färdigt. HiVision, där går du över från förarstolen till passagerarstolen. För då behöver vi aldrig gå ur hytten. Då får vi en rätt så häftig timmerbil. Men definitivt den säkraste timmerbilen som finns. Behöver inte vara ute för att utsätta sig för att få en stock i huvudet. Eller kran går sönder och ramlar av. Utan du sitter tryggt och säkert och bekvämt i lastbilshytten. Nu är jag van vid den här så jag tycker det är väldigt bekvämt mot när man kommer i en vanlig kranhytt. Det blir lite mer, ja, det är väldigt bekvämt att sitta inne i hytten och köra. Det är avståndsbedömningen kan vara lite sämre då. Men man ser till slut vart man har gripen på virke när man ska ta upp tag och vart man ska lägga det. Och man måste prova sig fram, så är det. Så jag tror det är en vanlig sak. Today there is a difficulty to recruit new operators to the industry. This is also seen by many companies as one way to get more attractive and be more interesting as an employer for the younger generation coming out to operate the timber cranes. En del har ju fått en sån här wow-känsla liksom, för att det är ingen som kan föreställa sig egentligen hur det känns för att de har på sig VR-glasögonen att få se. Har du en bra och bekväm arbetsplats, då får du ju lättare att få tag på folk. Then you also have environmental benefits. So you have a lighter crane, you have less drag when you're driving empty. So you're consuming less fuel while operating the vehicle. That of course gives also a financial benefit for the company owning the equipment because less fuel is consumed, meaning less cost. Another financial benefit is that by reducing the weight of the crane, you increase the weight of the timber that you can bring back home and get paid for. Vi lastar ju ungefär en 400 kilo mer tack vare att vi har HiVision. Och räknar in då på ett år vad många kubik det blir, så blir det ganska mycket. Jag kan minnas tillbaka när äldre chaufförer sa att tänk en dag kanske vi kan sitta inne och lasta. Där är vi idag. There is an enormous interest, and for HiVision, this is the beginning to the future.